55-29. Amanda Boström, Fattig Swiggy från Halmstad. Står 4 år efter karambol undan till Swiggy efter Gidam. Ägs av Isak Rautenberg. 80 Johanna Andreasson håller sig beredd och hon är sist innan det blir sladdpaus. Någon fel 50-68. Johanna Andreasson, Kava H från Ljungberyd klubb. Stod 4 år efter Kakas undan Korsika H efter Cassini 2. Suteri H, Anita och Bengt Johansson, uppförare.